Så jag typ så här, hälften kompis, hälften lärare. Ja, okej. Okay. Sen bara ska jag ha det så jumpa där också. Det så här, men jag bara springer iväg. Ja, jag står där. Vänta, jag stängde bara av. Ja, nu... Men jag... Jag var i lokalen. Det var nej! Det var strax. Fan vad illa. Av ljudet? Nej, ja. Säg det. Av ljudet? Var det där... Eller vad? Nej, fan vad sjukt om det här av frekvenser. Var det av det här ljudet som jag... Nej. Var det av det som... Jag tappade det. Du säger att vi jammade sönder klockan. Men vänta, sprack den nu? Vi jammar Prince så hårt att den måste spräcka. Den där kostade 10 spänn. Men det är väl en sån här Ikea... Ja, exakt. Ja, det där är lätt. Ja, men vi går på toa. Ja, gör din grej.